Ja, vi har något väldigt tråkigt och säga här. Tragiska besked. Det är ja. Synd att vi behöver göra något sådär så tidigt. Ja. Det smärtar oss här. Idag ska vi... Fuck you, kör ben. Ja, vi ska träna ben. Ja. Ja, det här blir min första leg day på 6 månader. Jag är inte ens skadad, men jag har inte tränat ben på 4 månader. Ja, men det är fint. 3 leg days kvar till jul. Ja, något sånt. För mig är det 4 jul kvar till leg day. Ja, precis. Men vi kör igång. Det blir bra pass ändå. Ja. Ja, vad fan gjorde jag? Trodde jag var förkyld. Visst att jag var pollenallergisk. Ganska röv. Nej, men knäbe, vi kör clips. Okej, based. När jag var hemma en vecka utan gymmet, då får man ändå en hel del tid att tänka på. Och det, jag undrar ändå. Använder Jeffrey Dahmer krydda? Helt ärligt. För jag personligen har svårt att se mig själv där, utan lite grillkrydda eller någonting. Alltså. Vänta Ludde, dra din mick vid mina knän. Vilken ram? Nej! Så jag var på Nocco-eventet på stadion. Inte Ludde. Jag skulle vlogga. Oh, nej! Oj. Jag drog ett intro. och sen så, jag glömde bort att filma. Men vi klipper in det här. Jag ska på Nocco grej, fan heter det. Ludde är inte med mig, fetto. Min röst är fakt. Jag var på Grönan igår. Kolla bolaget. Jag var på scen. Gjorde kaos. Alltså det blir inga PB:n idag direkt om jag är med någon bänktävling. Senaste 24 timmarna. Jag har gått på. Ett paket gifflar, en skål med kvarg, några klunkar och rosévin. Alltså, jag är på banan. Oh! Ah. Jag glömde filma toppset sen. Ja, tyvärr. Jag körde en singel på 195, men jag tyckte inte 200 igen, så den följde inte med i videon. Nej, jag hade lite ont i knäna, men jag körde några lugna reps där på 140-rangen. RP2 typ, efter 8 reps. Det är stabilt, nu går vi vidare på leg extension. Ja, leg extension. Lite isolering, det är bra. Men en annan sak jag tänkte på, jag dricker alkoholfri öl. Det är som att gå ner på en fetspruta. Smakar likadant, men det är fan fel. Ah, fuck vad det bränner. Back in the days när man faktiskt tränade ben, då var alltid dubbelt så mycket PVO. Vad fan gör jag där för? Det är inget kul. Ludde kommer synas lite mindre på kanalen. Någon måste ju ta tag och börja med racial slurs. Så han ska sommarjobba på Shane. Han är tillbaka till augusti där någonstans. Kala nötter framför mig. Det är bild jag inte... Ursäkta, var det du som sprängde här tån eller? Vad sa du? Ja, alltså var det du som spelade? Ja, okej, jag är med en sån video. Ja, men fan, Ice Spice Munch. Vänta, benmaskinen är fan tagen. Vi kör armar. Det är väldigt viktigt att man lär sig vara effektiv med tid. Speciellt unga dagar, någonting jag har fått lära mig själv. Ja. Så att de där typ under 10, kolla, det är viktigt att ta tid från vuxna. Spara tid på morgonen. Om du badar, rosta brödet bredvid. Spara tid.
Jag badar alltid med brödrosten. Sjukt använd. Skål på maskinen. Jag ser om ni kan maxa kanske säkert. Tror du? Nu går jag. Ja, det är fint att gå. Du börjar där. Vad fan är det? Det är nu biten svett efter dem. Ja, bästa biten. Han är ju mångs. Oh fuck. Det roliga är att du kan actually köra ett working set på det här. Det är fan insane. Vänta, hur höll du? Det är ju fan nobs här. Ja, jag höll på bollarna. De var ju nice. Hej bra. Hej, watch me. Ryker fäste och heder. Jag får ut på med bollarna här. Hon sitter. Det är så bit som är secure. It will be a storm. But take heed, struggle, endure, content. Tre får du. For that alone is the sword that one defies death. Nej, jag är ju fan sugen på att linna. Alltså. Ska vi försöka fixa det? Ja. Du löser det. Vänd upp här. Ska vi. Ja. Här på bort. Så ja. Nej, va. Det är direkt kvalitetsstisha. Vad fan? Jag är bolad i antikens Grekland. Alltså, Ludde, den här var runt din fucking... Ludde, den här var runt din arm. What the fuck, man? Ja, men det blev skitbra. Gudarna har gett mig styrka, kolla. Armarna, man gör några biceps curls för de bara drar ut hela muskeln. Den blir 5 gånger större. Pass. Ja, vi kringar robotten. Jag tror säkert att jag skulle bli. Fan vad lite jävla. Nej.
Just det, sista effektivt tips för att veta om du har bra test då. Det är ju då hur bollarna hänger, så att säga. Om du doggar din tjej och det som kläpar är dina nötter, då är det illa. Ja, det är så för mig. Det är tufft.